Ja, mycket välkomna till den här livesända rapportpresentationen för det första kvartalet 2025 med fastighetsbolaget Atrium Ljungberg. Presenterar idag gör vd Annika Ånäs och CFO Anna Jeppsson. Efter presentationen blir det en frågestund. Och med det hälsar jag dig välkommen Annika Ånäs. Men tack så mycket. Rubriken på den här rapporten är ett stabilt resultat och stark finansiell ställning i en oförutsägbar omvärld. Tittar vi på en sammanfattning över kvartalet så hade vi en positiv nettouthyrning på 23 miljoner. Exakt vad den består av kommer jag komma tillbaka till. Vi hade en intjäning som landade på -12, precis i linje med vår egen förväntan. På grund av egentligen två saker, att vi förra året valde att sälja fastigheter till förmån för att stärka vår balansräkning, men också att räntonettot har kommit upp. Men tittar man på driftöverskottet i jämförbart bestånd så landar vi på plus 2%. Fastigheterna värderar vi upp med 179 miljoner i kvartalet. Och det är egentligen så att gilderna ligger helt fast, utan det är en positiv kassaflödeseffekt. Och fastighetsvärdet landar på 59 miljarder. Pågående projekt har vi 9,5 miljarder med en kvarstående investering på 6,1 miljarder. Och under kvartalet har vi investerat 600 miljoner i våra projekt. Övergripande så ser vår portfölj väldigt lik ut som förra kvartalet med 80% av värdet i Stockholm och att 66% av värdet är kontor och 20% handel. Vi har en belåningsgrad på 42% och vi konstaterar att vår vakansgrad är 9% i kvartalet. Men några ord då kring den osäkra marknaden. Volatilitet är väl honnörsordet kan vi konstatera. I en sån här osäker värld så blir ju allt och alla försiktiga. Företag har svårt att planera, företag sätter inte planer för sina investeringar. Konsumtionen ser vi tog fart i januari, men i februari så avstannade den. Och det gäller ju även på bostadssidan såklart. Även transaktionsmarknaden har ju avstannat. Vi har inte sett några större affärer gjorts i kvartalet. Och många pratar ju om vakanserna i Stockholmsområdet som ökar. Och det stämmer, men jag tycker däremot att man pratar för lite om skälet till att vakanserna ökar i Stockholm. Vi har statistik på som visar att 44 000 kontorsjobb har försvunnit i den här osäkra omvärlden och att vi är i en lågkonjunktur helt enkelt. Och det motsvarar en minskning på 7% och det är precis den minskning vi såg under IT-kraschen. Vi hade till och med 12% under 90-talskrisen. Men det som jag tycker är intressant att peka på det är när man haft en sån nedgång att när väl återhämtningen tar fart så tar den fart ganska snabb takt och att vi är tillbaka på en tillväxt. Så det är väl det vi alla nu väntar på. Första kvartalet så har vi också startat försäljningen av vårt bostadsrättsprojekt på Nobelberget. Och den försäljningen har gått riktigt bra. Vi har redan bokat 24% av hela projektet. Så det finns en del ljusglimtar trots allt. Men om vi går tillbaka till vår positiva nettouthyrning då på 23 miljoner så är det ju väldigt glädjande att vårt stora avtal med SKH blev klart i kvartalet. Det är ett avtal som vi skrev för ett år sedan men var villkorad av ett antal frågor, bland annat att detaljplanen och exploateringsavtalet skulle bli klart. Det är ett 20-årigt avtal och drygt 20 000 kvadratmeter. Men jag kommer tillbaka till SKH också lite senare. Vi har också satt 2 nya restauranger i Mälarterrassen i Slussen. Både Urban Italian Group som kommer göra ett spanskt koncept heter det. Men också restauratören bakom Boccheria som också ska göra någonting unikt utifrån svensk mat och dryck. Så det ser vi fram emot. Vi har tecknat avtal med Sustera i Hammarby Sjöstad. Men även att Imedica Pharma har utökat i Hagastaden i Life City. Men vi kan också konstatera att vi har 2 större uppsägningar i kvartalet. En av dem var ju känd utifrån att Convendum lämnar ju i Slussen. Det är nästan 5 000 kvadratmeter, men även H&M som lämnar sina kontorsytor i Liljeholmen. Det är hela 7 900 kvadratmeter och kontraktet
sägs upp lite tidigare än vi hade förväntat oss och sista dagen de lämnar då så är det den sista juli 26. Våran kundstock ser ganska lik ut som tidigare. Där de 10 största kunderna står för 21% av vårt årliga kontraktsvärde och av dem så är det 9% då som är stat och kommun. Kontor är 53% av hyresintäkterna och sällanköp 15%. Och tittar man på förfallostrukturen så är det endast 11 miljoner som kvarstår som kan påverka våra hyresintäkter för innevarande år. Tidigare kvartal så nämnde jag den pågående förhandlingen med Ericsson. Den fortgår fortfarande och jag tycker vi har en god dialog. Vi behöver dock lite mer tid så därav har vi förskjutit uppsägningstidpunkten till mitten av maj. Så jag får helt enkelt återkomma till den frågan även lite senare. Ja, som jag nämnde vad gäller handeln då, så hade vi en bra start i januari. I februari så startar ju turbulensen i omvärlden och konsumenterna håller tillbaka en hel del. Och vi har tappat lite grann i omsättning just i februari. Men återigen en påminnelse om att vi har en väldigt väldiversifierad portfölj på handeln och att en stor del består av livsmedel, Systembolaget och apotek. Men vi får väl se hur handeln utvecklar sig framåt. Det finns ju en förväntan om att konsumtionen ändå kommer att ta fart här framåt. Ja, med det så tänkte jag att jag skulle lämna över till Anna som berättar lite mer i detalj kring våra siffror. Tack Annika. Vi inleder 2025 med ett stabilt första kvartal i linje med våra förväntningar. Hyresintäkterna uppgår till 735 miljoner, en minskning med 3% jämfört med samma period i fjol. Och vi har en ökning i jämförbart bestånd med 3%, men precis som Annika nämnde så sålde vi fastigheter under fjolåret, vilket förklarar minskningen i hyresintäkter. Vi minskar även engångsersättningar med 6 miljoner till 4 miljoner i kvartalet. Vi har även en uthyrningsgrad som har rört sig neråt från 92% till 91% i kvartalet och det är främst hänförligt till Convendums avflytt. Driftöverskottet uppgår till 519 miljoner, även där en ökning i jämförbart bestånd men en minskning totalt sett på grund av försäljningarna. Tittar vi på finansnettot så ökar det med 15% till minus 153 miljoner. Och där hade vi under andra halvan av 2024 en ökning i vårt räntenetto till följd av att vi hade äldre räntebindningar som löpte ut under andra halvåret och vi fick då en ökning i snittränta om 50 punkter under andra halvåret. Och det förklarar ökningen i finansnetto jämförbart med samma kvartal under förra året. Och så summa summarum så uppgår förvaltningsresultatet till 328 miljoner, en minskning med 12%. Tittar vi på värdeförändringarna så uppgår de till 179 miljoner och precis som Annika nämnde så ligger vi kvar på avkastningskrav om 4,7%. Ökningen är hänförlig till ökningar i kassaflöden i värderingarna. Och där har vi under kvartalet justerat upp index från 1% till 1,5% för 2025. Så det är det som primärt förklarar ökningen. Vi redovisar även projektvinster om 20 miljoner i hänfölje till vårt projekt PV-palatset i Hagastaden. Och resultat per aktie före aktiesplitten uppgår till 3,59 kronor och det är en ökning med 12%. Går vi över och tittar på jämförbart bestånd så har vi en positiv utveckling både på hyresintäkter och på driftöverskott. Hyresintäkterna ökar med 3,2% och driftöverskottet med 2,2%. Och det är främst hänförligt till index som ju landade på 1,6% i oktober 2024 och som ju är det som påverkar våra hyresintäkter under 2025. Vi har även haft en allmän fastighetstaxering under 2025 och den har inneburit en ökad kostnad för fastighetsskatt. Och där får vi ju också ökade intäkter i form av tillägg avseende fastighetsskatt. Men kostnaderna ökar mer än vad intäkterna gör. Och det är det som förklarar att vi har en ökning i hyresintäkterna om 3,2% medan driftöverskottet ökar mindre med 2,2%. Men rensar man för den effekten för fastighetsskatten så har vi en ökning av både hyresintäkter och driftöverskott om 2,5%. Och vi ligger kvar på samma överskottsgrad på 72% i jämförbart bestånd.
Kikar vi på de olika segmenten så kan vi konstatera att vårt största segment, kontor, går starkt. Och tittar vi på handel så ser vi att vi även där har en liten ökning av driftöverskottet motsvarande 0,5%. Och det är främst hänförligt till att vi har lite mindre kundförluster under det här året och dessutom lägre snöröjningskostnader. Vi genomförde en transaktion under Q2 i fjol då vi sålde fastigheterna Eken 6 och Eken 14 i Sundbyberg för att stärka vår balansräkning och för att kunna investera i våra projekt helt enkelt. Och de här 2 fastigheterna bidrog med hyresintäkter om 32 miljoner och ett driftöverskott om 24 miljoner under 2024. Så det förklarar ju minskningen i driftöverskott för 2025. Om vi tittar på vår finansiella position så kan vi konstatera att fastighetsvärdet har ökat med drygt 700 miljoner under kvartalet. Det är främst hänförligt till projektinvesteringar som uppgick till 626 miljoner i kvartalet och värdeförändringar om 179 miljoner. Vi ser också en siffra på raden försäljning och det är kopplat till vår bostadsrättsaffär där vi har haft kunder som har flyttat in i sina nya lägenheter under första kvartalet. Vi har 11 pågående projekt, en total investering om 9,5 miljard och där återstår 6,1 miljarder att investera. Tittar vi på våra räntebärande skulder så har de ökat med ungefär 500 miljoner under kvartalet och det beror på våra projektinvesteringar och också att vi har betalt utdelning under kvartalet. Går vi över och kikar i det högra hörnet så hittar vi våra finansiella nyckeltal. Där har vi en räntetäckningsgrad som har gått från 3,7 gånger till 3,5 och en skuldkvot som har rört sig från 11,5 till 11,8 och belåningsgraden den har stigit från 41,4 till 41,8. Så totalt sett en liten försvagning av de finansiella nyckeltalen, men sammantaget så har vi en stark finansiell ställning med en låg belåningsgrad och en god räntetäckning. Substansvärde 270 kronor per aktie före aktiesplitten, den har ökat med 1% i kvartalet. Några ord även om finansiering. Det är ju en otroligt volatil marknad och vi har sett volatilitet under hela första kvartalet. Och det till trots så har vi haft en god tillgång till finansiering på väldigt bra villkor under hela kvartalet, både i bank- och kapitalmarknad. Sedan har ju under inledningen av april volatiliteten nått nya höjder och mot den bakgrunden så är det väldigt skönt att vi har hållit fast vid vår försiktiga finansieringsstrategi som gör att vi har en väldigt god finansieringssituation just nu. Vi har en god förfalloprofil som ni ser på i grafen ner till höger. Och vi har en tillgänglig likviditet om 9 miljarder som med god marginal täcker förfallen som vi har under 2025 och 2026. Och dessutom så har vi goda relationer med alla stora nordiska banker. Lägg där till att vi har emitterat gröna obligationer om 2,5 miljard under kvartalet. Och i samband med det så har vi återköpt 1,9 miljarder obligationer med förfall i april och juli 2025. Och det innebär att vi i princip har finansierat stora delar av förfallen under 2025 redan nu i Q1. Kan också tillägga att den emission som vi gjorde en större publikemission om 2,3 miljarder i inledningen av mars och den gjordes på väldigt goda nivåer där vi emitterade 3-åringar på 95 punkter och 5-åringar på 130 punkter. Vi har även en snittränta som är oförändrad i kvartalet på 2,9% exklusive löftesprovisioner. En mycket hög andel bundna räntor i portföljen med 97%. Ska tillägga där att vi har en del som går till förfall nu under andra kvartalet i år. Och i princip alla förfall som vi har under det här året sker nu i Q2. Och när de löper ut så kommer snitträntan i portföljen att komma upp lite grann och nå strax över 3% baserat på befintliga räntenivåer. Så att om man ska summera så har vi en stark finansiell ställning, vi har en god finansieringssituation och vi levererar ett resultat i första kvartalet som är i linje med våra förväntningar. Och med det så tänkte jag lämna över ordet till Annika. Tack så mycket Anna. Naturligtvis vill jag prata lite grann om vår fina projektportfölj. Som jag nämnt har vi då pågående projekt med en investering totalt på 9,5 miljarder.
och där 8,5 miljarder avser det som vi bygger för att långsiktigt förvalta våra kommersiella delar. Vi har 11 projekt som pågår och det jag tycker är viktigt att man ser på den här bilden det är att de projekten som färdigställs nu är ju slutet av 25 och början av 26. Så de stora tillskotten kommer först andra halvan av 26. Men vi har ju ett antal fina projekt som vi jobbar med framåt här. Om vi går vidare så är det ju återigen vår största affär, Stockholms konstnärliga högskola, som jag vill säga några ord kring. Som sagt, 1 år sedan som vi skrev det här avtalet som var villkorat av en massa saker, bland annat detaljplan och exploateringsavtal. Och det blev nu klart under Q1. Men produktionsstart blir först 2026. Det är ett 20-årigt avtal, totalt 20 400 kvadratmeter men också 6 000 kvadratmeter kontor i de övre delarna i huset. Det kommer också vara restaurang i bottenvåningen. Totalt 27 000 kvadratmeter stort hus och där årshyran landar på 134 miljoner utan tillägg men däremot inklusive en beräknad index fram till inflytt. Det betyder att den ekonomiska uthyrningsgraden i projektet är 71%. Och vi räknar med att inflytt då är klart till 2030 och den totala investeringen är ju 2 miljarder. Så det är ett väldigt stort projekt. Och avslutningsvis mest en påminnelse för vår projektportfölj. Jag vill säga att 40 miljarder ungefär med start fram till 2032. Och där Sickla och Slakthusområdet är ju våra stora områden. Sickla 250 000 kvadratmeter där vi ska investera 13 miljarder. Slakthusområdet nära 200 000 kvadratmeter, ungefär samma investering. Och Slussen och Hagastaden 130 000 kvadratmeter med totalt nästan 10 miljarder. Så vi har mycket att göra de kommande åren. Och som avslutning vill jag egentligen säga innan vi går över på frågestunden här att sammanfattningsvis då återigen ett stabilt rapport och kvartal precis i linje med våra egna förväntningar. Ja, tack så mycket Annika och Anna. Vi är framme vid frågestunden och jag vill uppmana er analytiker att använda handräckningsfunktionen så får vi en talarordning. Det går bra att komma tillbaka efter man har ställt sina första frågor så försök hålla er till ett par frågor så kan ni alltid göra comeback så att säga. Men jag börjar Annika med att du konstaterar att det var en stor turbulens på världsmarknaden. Tullar och annat och ni kommer ju kanske inte drabbas direkt men indirekt. Flera av era kontorskunder och framförallt handelskunder kommer ju att drabbas mer snabbt. Vad ser ni för tidslinje innan ni börjar märka av det hela? Nej, men vi har ju långa kontrakt så utifrån det perspektivet så har vi en väldigt stabil verksamhet. Sen är det ju så att även om vi indirekt påverkas så påverkas. Vi vill ju att våra kunder ska må bra ekonomiskt för det gör ju också att vi har en tillväxt framåt. Jag tycker återigen peka på de här siffrorna utifrån att det är så många kontorsjobb som har försvunnit på Stockholmsmarknaden. Det har ju naturligtvis en effekt. Det som är intressant är att hyresnivåerna har ändå hållit sig på en väldigt bra nivå trots att vakanserna har ökat. Men att vi också ser att när väl tillväxten startar så går det ganska fort utifrån att företag börjar anställa och så att vi får ha lite is i magen och det kommer att vända. Vi har en tendens vi människor att så fort det är kris så tror vi att det ska vara för alltid. Likväl om det är högkonjunktur så tror man att det ska vara för alltid. Men världen förändras ju hela tiden så att det handlar om att managera bolaget framåt i den riktning som vi har en långsiktig syn på det här hela tiden. Is i magen har tyvärr blivit ett slitet uttryck sista verkligen. Tiden. Då är det dags att hoppa vidare till en analytiker och först ut är Lars Norrby från SEB. Varsågod med dina frågor Lars. Nej, men, tack så mycket. Jag dubbla ljud in i mina öror här så att nu tror jag att jag... Vi hör dig bra Lars. Jättebra, tack så mycket. Jag hade dubbla linjer in med ljud här, varav den senaste slutade alldeles nyss. Jag måste klicka bort det så jag hör mig själv faktiskt. Jo, jag hoppas... jättebra. Jag hör desto mindre. Men jag pratar på. H&M Liljeholmen 7900 kvadrat tyckte jag ni sa.
hur är det? Ni sa att löper kontraktet till slutet på juli 26. I så fall kommer det bara att ticka på hyra eller blir det någon early termination fee som kommer att flyga in i resultaträkningen tidigare? Nej, men det är så att hyran kommer löpa till 26/07/31. Sen har vi också en överenskommelse med H&M. Om vi hittar en hyresgäst som vill flytta in så kommer vi växla ut ytorna över tid. Och det har vi gjort delvis till en mindre yta, men sen kommer väl förhoppningsvis andra hyresgäster till. Jag tycker Liljeholmen som plats är ju väldigt attraktivt område. Jag tycker vi har en bra plan för utvecklingen av den fastigheten. Så i det långsiktiga perspektivet är jag inte ett dugg orolig för Liljeholmen. Så bara så att jag tolkar rätt, med andra ord, om ni inte hittar någon annan under den tiden, då sitter de kvar till slutet på juli 26 och det kommer inte någon early termination fee i så fall. Och den, bara sätta in det i sammanhang då när ni pratar om marknaden, antalet minskade kontorsjobb i Stockholm, ni refererar till hela marknaden. H&M, kommer de att flytta till andra motsvarande lokaler, hyra nya eller kommer de att slimma ner sin yta kraftigt? I det här fallet så har de redan lämnat ytorna. Det har varit deras tidigare IT-verksamhet som har suttit där. Exakt vart de har flyttat, det vet faktiskt inte jag. Men i det här fallet så är det en minskning av den totala kontorsytan, uppfattar jag det som. Okej, bra. Och sen bara en fråga till från mitt håll när det gäller uthyrningen. Ni nämnde ju Ericsson Göteborg. Vi har pratat om dem där flera gånger längs vägen. Kan ni bara påminna oss om, ni förlängde ju de där hyreskontrakten, vill jag minnas, våren 23 fram till Q2 27, stämmer det? Ja, det tycker jag låter rimligt. Det kommer jag inte exakt ihåg, tiden går fort. Men det var ju en 3-årsförlängning sist som vi genomförde. Men håller de på, det sägs ju att de håller på med ett lokalsök även om ytan är mindre, vill jag minnas, betydligt mindre än vad ni har hos dem. Gäller det, de diskussionerna ni har så att säga med dem, gäller det hela ytan eller kan du säga någonting med de diskussionerna? Jag vill inte föregå den diskussionen. Vi har ju nu då förlängt uppsägningstiden till mitten av maj. Vi har en väldigt god dialog, den ska fortsätta. Och jag ber att få återkomma exakt detaljerna när vi förhoppningsvis har skrivit ett kontrakt. Men återigen, ingenting är klart förrän det är klart. Och sen sista bara snabb fråga när det gäller marknadsläget. Om du tittar nu, vad har vi nu? 11 april 2025. Hur ser det ut idag jämfört med 3 månader sedan? Och vi vet ju alla vad som händer i omvärlden. Totalt sett är det en tydlig skillnad när det gäller efterfrågan, att det liksom är ännu svagare? Eller ligger det ungefär och är fortsatt trögt? Eller hur ser det ut? Jag tycker att slutet av förra året var något starkare än inledningen på det här året. Och det är ju beroende på att omvärlden har skakat till rejält och det gör att företag blir mer försiktiga. Vi har också haft affärer där vi är helt i mål med en förhandling där hyresavtalet ligger för signing. Men när det kommer upp till London-nivå så plötsligt blir det nej. Och det handlar ju om att företagsledningar blir väldigt mer försiktiga nu i den här omvärlden. Men med det sagt så ser vi också att myndigheter till exempel är ute på fler sök än tidigare. Och vi har dialoger igång även, vi har skrivit något större kontrakt även i början av Q2. Så att det är ju inte hopplöst, men det är avvaktande och det i sig är ju tråkigt i våran bransch. Okej, tack för mig. Tack så mycket Lars Norrby från SB. Och turen har kommit till Jan Irfelt från Kepler Chevreux. Varsågod Jan med dina frågor. Okej, vad bra. Vad skönt att få namnet uttalat korrekt. Jag har några frågor då. Om vi börjar med, om man rensar då för projektens påverkan på nettouthyrningen så tror jag man landar på minus 69 miljoner, något sånt där. Ni har nämnt några enskilda kontrakt här, Convendum, H&M och så vidare. Har ni, alltså om man tittar på de här minus 69, kan ni liksom splitta upp det värdemässigt på olika, som har påverkat här då? Man kan säga att H&M och Convendum är i den nivån. Sen har vi ytterligare skrivit några och vi har tappat några få. Men totalt sett är det den stora påverkan. Det är de 2 kontrakten.
Och Kista här, där har ni väl också uppsägningar, eller hur kommer det Vi in? hade IBM som låg i Q4. Fujitsu som vi också vet ska flytta. Det är ju inte jättestor andel nettouthyrning för det är ganska låg hyresnivå till inte så jättemånga kvadrat. Men den har inte ännu kommit in utan vi väntar in den troligtvis under nästa kvartal. Okej. Och sen investeringsnivån för 2025 här, kan ni ge någon siffra där vad ni räknar med? Ja, men vi räknar med en investeringstakt på ungefär 3 miljarder för 2025 och det är den nivå som vi så att säga har kommunicerat tidigare. Vi har ju en stor volym pågående projekt och det ser vi kommer att landa ungefär på 3 miljarder. Sen är det klart det beror lite grann på hur uthyrningen går och med hyresgästanpassningar och sådana delar, men i storleksordningen 3 miljarder. Okej, och sen om ni bara kommenterar marknaden egentligen. Jag tänker på ni fick ju en positiv upplyft av fastighetsvärden här under första kvartalet. Har vi lämnat värdenedskrivningar bakom oss generellt sett på kontor? Alltså utifrån de transaktioner som har gjort och som vi har tagit in så att säga i våra böcker så ser vi en stabilitet på yielderna just nu. Sen vet vi ju inte riktigt vad omvärlden har att ge framåt utifrån den instabilitet som vi ser just nu. Men just nu så ligger vi stabilt och det är det som vi ser att marknaden också har givit åt utifrån de transaktioner som har genomförts. Okej, det var mina frågor. Tack så mycket. Tack så mycket för det, Jan Irfelt, Kepler Cheuvreux, och turen har kommit till ska vi se, Erik Granström från Carnegie. Varsågod med dina frågor, Erik. Tack så mycket, jag hoppas jag hörs väl. Det gör du. Tack, bra. Jag hade 2 frågor egentligen bara. Den ena gällde Sickla central. Kan ni berätta lite någonting om planerna för den framöver? För om jag förstår det rätt så färdigställs det här nu i Q4 och uthyrningsgraden är ungefär 16%. Kan ni säga någonting om hur uthyrningsarbetet går där? Vi har just nu ett antal visningar. Jag håller med om att det har gått alldeles för sakta. Jag hade hoppats på att vi hade haft en betydligt bättre uthyrningsgrad nu än vi faktiskt har. Vi kan ju konstatera att när vi beslutade kring det där projektet då skulle tunnelbanan vara på plats i år. Och det är klart att det har en effekt av att tunnelbanan blev förskjuten till 2030 när vi har en tunnelbaneuppgång i huset och så. Men jag tycker att vi ändå kommit igång bra utifrån både marknadsföringen och det innehållet nu som vi planerar för. Där vi också skapar en innovationshubb där vi ska få till ett sammanhang utifrån just hållbarhet, välmående och kreativiteten i de sammanhangen som jag tror också kan skapa ett stort intresse. Så det håller vi på att titta vidare på nu och kommer att lansera här vid Almedalen. Så att ni får hålla er lite sugna till dess. Okej, tack. Och om jag bara återkommer där, betyder det att ni tänker er att uthyrningsgraden när den väl är färdigställd kanske inte kommer vara 100%, men att det är mer så att ni ser framför er möjligheter att hyra ut successivt allt eftersom man närmar sig tunnelbanefärdigställandet? Eller är det så att de facto planen ligger på att den ska vara fullt uthyrd när den är färdigställd? Fullt uthyrd när den är färdigställd så kommer den inte vara. Sen är det alltid frågan när ser man det då som fullt färdigställd utifrån att vi kommer att ha hyresgästanpassningar som görs. Just nu ligger den i Q4. Jag tror att vi kommer skjuta på det något. Sen om det är 1 eller 2 kvartal det återstår att se. Det kommer att bero väldigt mycket på den här vårens arbete nu och precis efter sommaren. Vi kommer att färdigställa ett antal ytor som gör att det går snabbt att flytta in för det är ganska få kvadratmeter högre upp i huset och det gör också att det är mindre hyresgäster, är mycket mer snabbfotade. Så vi får lite grann se hur lyckosamma vi är. Men jag tror att vi kommer att ha en viss förskjutning i projektet. Okej, och avslutningsvis gällde det projektportföljen generellt. Om ni kan berätta lite kring hur ni ser kostnadsutvecklingen för färdigställande av de projekt som ni har rullande nu men även det som ni startar framöver. Givet att vi åtminstone tidigare har en ganska kraftig inflationskomponent i projektkostnader. Kan ni säga någonting om hur det ser ut nu i början på året? Generellt så har ju vår projektorganisation varit otroligt duktiga och framgångsrika att driva projekten effektivt. Vi har haft en lägre kostnadsutveckling än vad vi har sett på marknaden.
Men vi har ju drabbats av något ökade kostnader eller investeringar i förhållande till den nivån som vi hade bedömt. I flera fall har vi kunnat balansera det med något högre bedömningar av hyresintäkterna. Sen gör vi vissa köp här och nu som är på riktigt bra nivåer utifrån att det är ju en tuff marknad för byggbranschen där ute. Men vi ser också att inflationstakten påverkar ju liksom byggkostnaderna också framåt. Men generellt så tycker jag att det är stabilitet utifrån de investeringar som vi har gjort en planering för. Okej, tack så mycket. Det var mina frågor. Tack så mycket, Erik Granström, Carnegie. Vi ska alldeles strax till David Flemmich på Nordea, men först vill jag bara påminna om att räcka upp handen igen om ni vill ställa ytterligare frågor. Då hälsar vi David Flemmich välkommen, Nordea. Varsågod med dina frågor. Tack så mycket. Jag har egentligen 2 frågor. Jag tänkte börja på uthyrningen eller nettouthyrningen i förvaltningsfastigheter. Om vi tittar senaste 2 kvartalen så uppgår den till minus 120 miljoner. Ni pratar om Convendum som har flyttat ut och ni nämnde HN som lämnar 2026. Hur ser det ut med övriga ytor vad gäller utflytt? När ska vi räkna med att det påverkar topline negativt? Exakt när det påverkar topline. Vi brukar göra bedömningen att uppsägningen är ju 9 månader generellt utifrån när de flyttar ut. Och framåt om man tittar på staplarna vi har, så att har vi uppsägningar framåt i kommande år så är det 11 miljoner det kan påverka resultatet för 2025. Så att det är en väldigt marginell del framåt nu. Jag menar det som har sagts upp nu i Q4, Q1 har ju inte påverkat resultatet. Ja, men som vi nämnde, den stora Convendum lämnade ju sista februari, så att den påverkar ju utifrån månaderna framåt. Och H&M kommer ju inte påverka innevarande år då, i och med att de betalar ju fram till 26/07/31. Och det är de ju stora delarna utifrån nettouthyrningen i det här kvartalet. Och om vi tittar nettouthyrningen i Q4 som inte riktigt var lika negativ. Men då får du räkna utifrån att det är generellt 9 månaders uppsägningstid. Toppen, tack. Sen på aktiverade räntekostnader, 29 miljoner här i kvartalet. Det var upp en hel del jämfört med kvartalstakten under föregående år. Kan ni förklara alltså metodologin bakom de här aktiveringarna? Vad antar ni för belåning på projektinvesteringen och vilken marginalkostnad för skuld? Ja, och där aktiverar vi ju räntor utifrån att vi investerar i vår projektportfölj. Och med tanke på att vi nu har legat och investerat ganska mycket under ett par kvartal här och samtidigt som vi inte har haft projekt på ett tag som har färdigställts, så är det ju en större volym som vi så att säga aktiverar räntor på. Så det förklarar egentligen ökningen. Sen när vi räknar ränta där så använder vi vår snittränta i portföljen för varje kvartal för att beräkna vilken ränta vi ska aktivera. Så att säga. Så det är så metodiken fungerar. Ja, och är det här en rimlig takt för 2025, 30 miljoner per kvartal? Jag skulle säga att den kommer ju att fortsätta. Om du tittar i projektportföljen där så ser du att det är först i slutet på 2025 som projekt färdigställs och sen kommer det ytterligare projekt som färdigställs under första halvåret 2026. Men fram tills dess så kommer vi ju att ligga och investera, så att det är klart att vi kommer att ha en liten ökning fortsatt fram till åtminstone slutet av 2025 när vi så att säga investerar mer i projekten och vi har en större del som bas som vi beräknar aktiverad ränta på. Toppen, tack. Och en sista fråga. Ni har ju sålt en del fastigheter de senaste 2 åren för att finansiera projektutveckling. Och ni nämner att transaktioner på marknaden görs på bra nivåer. Hur ser ni på att fortsätta sälja fastigheter för att finansiera projekt? Ja, vi kan konstatera historiskt så har vi sålt till och från för att investera pengarna i våra framtida projekt. Och när det kommer ske, det återstår att se, men för oss är det också viktigt att vi har en stark balansräkning. Så att, ja, det är egentligen det enkla svaret. Vi kommer inte delge exakt i så fall när de planerna ligger. Är det någonting ni letar efter aktivt idag? Letar utifrån förvärv menar du då? Nej, utifrån försäljningar. Vi är inte i några sådana diskussioner just nu. Toppen, tack så mycket. Tack så mycket för det, David Flemmich, och jag vill påminna om att ni kan räcka upp handen igen om ni vill ställa ytterligare frågor. Men jag tänkte vi inför ett nytt index här och det är
Stockholm Wood City Delegation Index. Hur många besöksdelegationer har ni haft på sistone? Ja, det är en stridström av besökare. Jag får i stort sett ja, det är i alla fall en handfull mejl varje vecka på besökare som vill komma till Sickla. I veckan hade vi ju Portugal på besök, tror jag. Den nya trenden är nu att det är väldigt mycket studenter som vill komma, och där känner jag att där drar vi nog gränsen utifrån effekt, utifrån att lära hela världen hur man ska jobba utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Utan vi får nog skapa lite mer filmer och lägga ut istället som vi kan delge, tror jag. Ja, låter effektivare. Ja. Nu har vi fått en hand upp här från Oskar Lindqvist. Så om du slår av din mikrofon och kör dina frågor. Varsågod. Ja, hej. Jag hade egentligen bara en uppföljningsfråga på lokalerna där som H&M kommer lämna. Kan ni säga någonting om planerna där för de ytorna? Nej, men det är bra ytor som vi kommer behöva lägga lite capex i, och sen kommer vi hyra ut det. De är också bra utifrån att man kan dela upp dem på ett bra sätt, så att jag ser inte att det ska vara några problem. Det är mer ett tidsperspektiv. Tack så mycket. Okej, Annika och Anna, tusen tack för den här presentationen och svar på alla frågor. Tack så mycket. Tack. Och tack till alla er som har varit med. Vi ses igen om cirka 3 månader. Välkomna då.